Lejon. Leopard. Är inte det typ av katt? Hej och välkomna till en Say Anything Challenge. Challenge! Ja, för att starta lite negativt, men jag sämst. Jag är sämst på den här challengen. Mm. Det finns ingen sämre än mig. Jo, jag nej. Jag tror vi är lika bra ungefär. Vi körde den här challengen för, jag tror det var nästan exakt ett år sedan nu, lite mer. Mm. Och vi kände att den var jävligt rolig att spela in och den, vi skrattade väldigt, väldigt mycket. Så att vi vill köra den igen. 98% av videon är skratt. Jag kan lägga den ner i beskrivningen. Vi har lite nya grejer. Det är inte samma som förra gången nu. Nej, jag har kommit på lite nya namn som Vilma har accepterat att det funkar för den här gången. Och jag tror inte det är någon samma, va? Och ni vet ju hur det går till, det är inte så jävla svårt. Så att vi kör igång det. Oj, jag är så nervös. Grejen är så här. Jag är inte bra på att tänka snabbt. Jag är väldigt bra på att tänka, men inte bra på att tänka snabbt. Aha. Jag är bra på att tänka snabbt. Nej. Men inte så snabbt. Du är inte bra på att tänka snabbt. Jo. Nej. Det är det enda jag gör. Så bara. Eller nej, vet du vad jag är bra på? Inte tänka. Ja, det är bra egenskap. Okej. Första är med då. Ja, men får inte jag se? Jo, men jag kommer ju säga det. Ja, men då får du börja. Nej, jag börjar. Nej. Ja, får du börja. Okej. Okej, första. Bloggare. Kissa. Janni. Kissi. Blond Dimmella. Linn Ahlborg. Miss Lisebel. Nej, jag skämtar den. Jag tog den. Ja, men det är inte. Jag tog den här. Alltså, det är sånt jag hade tänkt på. Vänta, jag ser bara. Men du, jag kan kolla på videon. Det här var ingenting. Nej, för det är ju du som klipper videon. Fan. Okej, ett av tre. Det finns inte så många som bloggar längre. Nej, det är inte det, va? Okej, nu kommer appar. Okej. Instagram. YouTube. Snapchat. Twitter. Candy Crush. Netflix. SVT Play. Minionspel. Minionspelet. TV4 Play. D-Play. Via Free. SMS-appen. WhatsApp. Telefonappen. Ja, men det är de vanliga telefonen. Kom igen nu. Nej, nej. Jo. Telefon. Nej. Jo. SMS-appen, telefon. Ja, men du får ta SMS. Okej, karta-appen. Du måste se vad det heter. Karta. Nej, kartor. Podcast. Hälsa. App Store. iTunes. Bildappen. Spotify. Music, Apple Play. Musical.ly. Vine. Kik heter det. Jag vet inte vad det är. Inställningar-appen. Snapseed. Nej, jag vet inte. Topshop. Angry Birds. Via Play. ASOS köp-app. Fan! Du sa ju Topshop. Framkallappen. HBO Nordic eller HBO. Ja, okej. Vi kan, vi skiter i det här. Alltså, vi har hållit på alldeles för länge nu. Alltså, väldigt dålig lapp skulle jag säga. Jag tyckte det var bra. Ja, okej. Okay, men ingen fick poäng där. Ingen fick poäng. Du sa ju inte efter mig. Okej, det är ingen fick poäng. Men jag tar det igen. Ja, du tar det igen. Ja, men så det här vill vi visa. Du sa ju inte det. Nej. Okej, nu. Mm. YouTube-kanaler. Vilmas Beauty. Jockmokke. Den. Vilma och Emil. Linn Ahlborg. Jocke och Jonna. Therese Lindgren. Nej, fan, Miss Lisebell. Felicia Bergström. I just want to be cool. RMM. I just want to be cool 2. Hampus Hedström. Anti. Hampus Hedström 2. Anti-vlogs. Quadra Skills. Jockeboy TV. Sigge. Hydra. Chili. Flex. Flax. Flax. Och
fattar inte kan YouTube. Jo, jag kan alla. Visste du vem hälften av dem jag sa va? Visste du vem hälften av dem jag sa? Sa jag va? Ja. Visste du vem hälften av dem jag sa va? Visste du hälften av dem jag sa va? Ja, vad sa va? Okej. Okay. Ska jag ta igen? Nej. 2-0 sa du det? Ja. Okej. Nu går vi lite ifrån det här. Sällskapsspel. Då tänker jag liksom så här. Fan vad svår. Ja, den är svår. Men det är det som är fördelen nu. För nu har vi haft sådana här så kan 100 000-tals. Ja, okej. Okay. Alltså jag tänker typ arkad. Eller vad säger man? Bordspel. Ja, okej. Okay. Schack. Monopol. TP. Risk. Med andra ord. Kuling. Vad heter det här? Kul, vad lägger du kul, du vet. Kalla ha. Ja. Fyra med kuff. Fyra i rad. Monopol kreditkort. Nej. Nej, jag kan faktiskt inte. Va? 3-0. Är det så bra? Men det är 3 lappar kvar, jag får ha alls. Okej. Okay. Kom igen nu. Kom igen. Det är bra. Mobilspel. Okej, okay, vi har touchat på den innan, men det här är lite mer specifikt den här gången. Okej. Okej. Okay. Ja, då börjar jag. Mm. Ja. Candy Crush. Minionspelet. Jelly Crush. Angry Birds. Rumble. Det här är fågel som flyger. Tiny Wings. Russell. Word Feud. Crossboss. Tetris. Fan! Messenger har en app, eller där så här man kan få basket. Okay. Kom igen. Kom igen, bara ge mig den här grejen. Okej, okay, bara. Jag tänker på de här, du vet, när man springer den här... jag kom på en! Djungeln, du vet. Fan, heter det spelet? Jag kom på en. Kom på en nu så jag får säga den här. Pip, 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 pip. Okej, du fick en poäng. Jag kom på jetpack. Ja, Jetpack Joyride. 2 lappar kvar. Okej. Okay. Det är också en gammal då. Djur. Klassisk. Ja, klassisk. Det är som att alltså, man kan ju massa djur. Men tydligen så kan man bara 4 djur. Okej, okay, apa. Orangutang. Du är inte exakt så förra gången. Kanin. Hund. Katt. Hamster. Lo. Makrill. Jo, det är ett djur. Jag tänkte. Men du. Makrill är ett djur, det är din tur. Det är ju samma som apa. Det är exakt samma som förra gången. Okej, man får inte säga olika arter. Okej, okay, en gång till. Apa. Vad gör vi om nu? Okej okay, då, det gör vi om. Apa. Hund. Katt. Mammus. Lo. Motta. Tiger. Lo. Lejon. Leopard. Är inte det typ av katt? snigel. Fisk. Skalbagge. Sköldpadda. Orm. Mask. Kameleont. Kackerlacka. Häst. Gråsugga. Elefant. Fågel. Din. Fågel, jag fågel. Fuck. Gräshoppa. Det var det jag tänkte på. Självklara valet. 2-3, jag sa ju det. Det är en kvar, jag kan komma ikapp. Okej. Okej, sista är svenska tv-serier. Ni kommer säkert kanske inte veta vilka alla är. Okej. Vilka kan bara gamla. Jag med. Rena Roma Rolf. Solsidan. Svensson Svensson. Färgen Sol. Full frys. Sigrid. Roger och Christer. Släkten med sommaren. Nej, sommaren med släkten. Nej! Det ska inte ändra, Chris. Hej, bara Ruba. Eller det är en serie med tv-program. Ja, det är tv-program. Fast de har små serier i. Nej. Hjälp. Det var ju typ också någon indenerad. Andra avenyn. Det här är jag kunde få kunna öva.
Pappa. Men alltså jag kan inte, säg nu något mer. Pappas flicka. Alltså, du var ju så tur mycket i sådana serier alltså. Det finns ingen som är på 2000-talet eller? Jaha, men det var ju jävligt ruttet. Ska vi ha en sista nu? Ja, vi måste ha en sista. Okej, för att vi ska ha någon avgörande så liksom vi måste ha någon förlorare, någon vinnare. Så kör vi den här klassiska butiker. Och det får vara bara, inte så här onlinebutiker. För då skulle vi självklart nu. Men är alla sorters butiker eller bara kläder? För då skulle vi för då skulle vi ju nämnt Hicka. Ja just det, hicka.com, hicka.se, hicka.no. Nej men okej, okay. Så alla typer. Men då är det Ica typ också då? Nej, men alltså Men då får du är i klädbutiker då? Okej, okay, bara klädbutiker, nu kör vi. Sara. H&M. River Island. Zina FK. MQ. Bookbook. Topshop. Urban Outfitters. Carlings. Esprit. Vermoda. Jag kan köpa. Divi Store. Det är samma. Och Lens. Och. Alltså vad ska vi vinna detta? Vi måste ju vinna som vi. ASOS Local. Har de en butik? Nej. Jag vet inte. Tror du förlorat? Jag skulle säga Kappa och Lindy. Ja men shit. Du fick ju bara. Ah, skämtar du eller? Men sluta håll på okay, med okay. Det här. Flumma mot kameran. Åh, så får du smasa det. Nej, men nu är det faktiskt 22 grader ute och ni borde också dra er ut. Om ni inte vill kika in hicka.com förresten, skit och gå ut. Jo, jag kika gör det. Det. Nej, men seriöst då. Vi har faktiskt lite så här vårrea kan man säga. Ja. Upp till ja, typ 50% på en massa plagg så att det är riktiga fynd just nu. Sjukt bra. Det är jättemånga som, vi har fått jättebra feedback tillbaka. Mm. Och det är samarbete med oss själva då, givetvis. Ja. När vi säger sånt. Ja. Vad som du vet. Yes. Så hoppas ni tyckte om den här videon och gilla och se Emil förlora, för det vill jag se mer av. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Hej. Hej. Oj, nu blir jag glad. Gud vad kul. Ja, men hitåret måste man göra glatt. Sen går fan och surar. Ja. Fan, inget med det. Men fan tog mitt champagneglas för?